Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Couples hotell för par, 30.se, vitvaror på nätet, och Intersport. Månadsfinal i Bingolotto. Det betyder färgfemman i varannan låda med extra chanser på miljoner. Gäst är alpindrottningen Pernilla Wiberg. På scen Caroline Wennergren. Och Dolly Style. Och programledare är Ingvar Oldsberg. God afton och mycket välkomna ska ni vara till direktsändning Bingolotto från studion i Göteborg. Det är månadsfinal, det är färgfemma i varannan låda. Tänk er det, i fyra lådor är det färgfemman. Och så har vi ju jackpotten som är på väg upp emot den halva miljonen. 464 000, ring 099 315 80. Men ni hör själva. Ni behöver inte ringa för att lyssna på dem. De finns här ständigt i studion. Husbandet under ledning av Mattias Bylund. Ja, så ligger det till. Dessutom kommer vi att få hit Caroline Wennergren, som ni väl såg i ingressen, och Dolly Style. Och det blir väldigt mycket av både det ena och det andra här. Vi har fyra stycken föreningar, föreningsrepresentanter också här i studion, som ska göra upp om föreningsfajten lite senare. Vi välkomnar er också. En förening kommer att gå härifrån med 50 000 kronor. Underbart. Vi kommer att dela ut vinster både till höger och till vänster i detta program som alltså pågår fram till 20.00. Och dessutom lyckades vår finalspelare förra veckan, Sten Westman från Bjästa, kamma hem högvinsten på 2 miljoner kronor i finalspelet. För er som mot förmodan missade detta, så kommer det här en resumé av delar av programmet. Jätteroligt att jobba med äldre människor. Du, just nu så ska du samarbeta med en äldre människa. Ja, det var ju inte roligt. Om det här är att spänna musklerna så får du jobba lite bättre tycker jag nu. Det blir dålig stämning. Se, 50 000 kronor. Åh, vad roligt. En Volkswagen Hayat. Till och med hunden var du på. Där, och den tungan var i rörelse. 2 miljoner! Tack ska ni gratulera! 2 miljoner! Sten Westman från Bjästa, 2 miljoner med en tunga i ständig rörelse. Det var förra veckan det. Vi drar nu igång kvällens program. Och för att kunna spela så är det ju väldigt bra om man har en låt. Gå in på bingolotto.se och se hur man bär sig åt där. Och ni ser att högst upp på era lotter finner ni både serie och lottnummer. Håll koll på dessa siffror, för nu är det dags för en utlottning. Nu kan du vinna just den upplevelse som du länge drömt om. Flyg luftballong, käka lyxig hotellbrunch eller lär dig blåsa glas. Välj fritt ur ett brett utbud av allehanda upplevelsevinster. 3 000 kronor vardera till de 10 vinnare som oavsett serie har lottnummer 48 513. Så ligger det till. Idrott ligger mig också väldigt varmt om hjärtat. Allsvenskan, Halmstad-Älvsborg 1-0 slut. GIF Sundsvall-Djurgården 0-2. Så att det är i sin linda, den allsvenska serien som ni vet. Någon som definitivt upplevt en del äventyr är vår gäst för i afton. Hennes namn betyder klippa. Med sina enorma framgångar har hon vunnit både medaljer och svenska hjärtan. Det finns 18 873 Pernillor i Sverige, men för mig finns det bara en. Välkomna Pernilla Wiberg.
Vilket jubel. Ja, vad härligt. Alltid lika trevligt. Ja. Ja. Så ska vi ha dig här. Vi försökte tidigare, men då var det VM och mycket annat som har... Och det är ju en lång karriär. Och det har blivit OS-guld och VM-guld och World Cup. Och det har blivit Jerringpris och massor av annat. Svenska Dagbladets guldmedalj. Du har en väldigt, väldigt lång meritlista. Men hur började det en gång i tiden? Var det i Yxbacken i Norrköping? Eller? Mm, har du varit där? Ja, jag har varit där. Jo, men det var faktiskt det. Eller, egentligen började jag åka när jag var 3-4 år. Mamma och pappa tog med mig upp till fjällen. Då. Men just när jag började träna så var det i Yxbacken. 400 meter lång och väldigt brant. Vad kom det sig att det blev utförsåkning då? Var det mor och far som låg bakom det? Ja, lite grann. De var ju liksom idrottsintresserade generellt. Men först var det faktiskt friidrott jag höll på med. Mm. Sen var det basket. Och så gillade jag musik. Och jag höll på med dans. Sen var det ganska sent skidåkning. Men jag var alltid syrran. Jag har en 2 år äldre syster som gjorde det före mig. Och jag hängde liksom alltid med. Mm. För så är det ju. Man ser ju upp till sina stora syskon. Mm. Du, musiken ska vi återkomma till. Mm. Din bror var ju väldigt framstående också i triathlon. Svensk mästare. Stämmer bra. Och Europamästare i lag faktiskt blev han. Så att, Du, om du jämför lite grann i dag, för att jag menar med Von och alla de andra. Hur tror du att du hade stått dig i dagens konkurrens? Det har naturligtvis delvis med skidor och material. Ja, det är ju helt, materialet är ju totalt annorlunda alltså mot när vi åkte. Men rent tekniskt, alltså banorna och så, är ju ungefär detsamma. Så att, det är jättesvårt att säga, men jag hade nog velat slå henne om jag hade åkt fortfarande. Ja. Det lyser ju igenom ständigt vilken tävlingsmänniska du är. För att det är gott folk, 24 World Cup-segrar. Men jag tror är det 12 eller 13 operationer under denna period. Och du återkommer och du tar nya segrar. Ja, tack. Men det är ju så, elitidrott är ju ingen, alltså det är oftast ganska mycket skador, tyvärr då, i alpin skidåkning, så det hör lite till. Och jag har alltid sagt, de här skadorna, allting som händer, det händer för en mening, att man kanske inte just där och då förstår varför det händer, men man lär sig alltid någonting av det också. Och den här viljan att komma tillbaka, det visar ju bara att man har en passion för någonting och vill göra det. Det kanske som du gillar tv, eller hur? Du har ju hållit på med tv ganska länge. Men du, så skadorna betraktar du när du tittar på dem nu i backspegeln som en positiv period, för du tog nya steg utifrån dem. Ja, precis. Man lär sig alltid någonting. Man lär sig mer om sig själv. Ja. Och även runt omkring, just när man skadar sig, så var det kanske inte lika många som hörde av sig, och att man liksom kom bort från rampljuset lite grann. Och man kände att man ville tillbaka dit och göra bra resultat igen. Så att, det var alltid positivt för mig. Skadorna. Med tävlingsmänniska alltså, liknar ingen sort, tycker jag. I Albertville, när du vinner till exempel 92 det olympiska guldet, så är du ett par tiondelar efter då ledande. Du kommer tillbaka i det andra åket. Du gjorde det inte bara en gång, du gjorde det flera gånger. Och när man ser när du är med Mästarnas mästare och Superstars, alltså du vägrar förlora. Ja, men det är väl det som karaktäriserar en elitidrottare, så att man har den här viljan att man hatar att förlora. Det tror jag vem du än frågar som håller på med elitidrott säger samma sak. Och det är därför man lyckas hela tiden. Och, men man misslyckas ju också, och det måste man lära sig att hantera, för det kan vara väldigt svårt från början. Men man måste hantera det också, och den viljan att vilja vinna är otroligt viktig. Du vet, här kan man också vinna. Ja, jag har förstått det. Det är inte så illa. Men innan vi tar det, så ska jag säga det att jag är lite beklämd idag faktiskt. Och jag menar allvar. En bingolottoförsäljare i Angered har blivit nedslagen i förmiddags. Rånad på sin kassa. Obegripligt och totalt oanständigt att råna personer som ideellt arbetar för föreningslivet i vårt land. Ni som hör detta och som möjligen känner er manade, köp dubbla lotter av Stig i Angered nästa vecka, och en blomma kanske också. Vi får göra någonting positivt av något som är i grunden negativt. Så att Stig i Angered också. Nu tar vi ettans bingo.
En lyxkryssning till Åland är en av högvinsterna i ettans bingo. Hemelektronik för 5 000 och inredning för 10 000 är också med. En weekendresa för två till London finns också. Och vi toppar med en semesterresa till valfri strand för 20 000 kronor. Dessutom, med Hörnbingo vinner du en ny bingolott. Hörnbingo får du om du markerar alla fyra hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du får ringa in och få chans att vinna en hemlig låda. Lycka till! Jo men, lycka till alltså. Här kommer det första numret för i afton. Bertil 2, enkel 2a. Ingvar 17. Etta, sjua. Gustav 58, 58. Bertil 11, 1-1. Gustav 50, 5-0. Olof 72, 7-2. Niklas 45, 4-5. 099 432 32 ska ni ringa om ni får bingo. Eller hörnbingo. Bertil 5, enkel 5a. Och vi hör Privilege i bakgrunden. Det är Pernillas låt. Gustav 56, 5-6. Niklas 32, 3-2. Bertil 14, 1-4. Ingvar 26, 2-6. Ingvar 20, 2-0. Husbandets chef i bild. Niklas 41, 4-1. 099 432 32. Olof 67, 6-7. Olof 71, 7-1. Följs av Olof 65, 6-5. Niklas 44, 4-4. Gustav 60, 6-0. Gert Lung från Uddevalla på läktaren ser vi. Ingvar 25, 2-5. Där har vi Dolly Style och Caroline Wennergren också. Härligt. Alltså jag hänger inte med här. Bertil 13, 1-3. Niklas 35, 3-5. 099 432 32. Olof 70, 7-0. Där var det bingo. Jajamensan. Tack husbandet under ledning av Mattias Bylund. Vi tackar Pernilla för låten. Ja, Privilege. Den satt väl bra, Pernilla? Den kändes jättetrevlig. Så lugnt och fint har jag nog aldrig hört den förut. Nej, den var lugnt och fint. Ja. Ni ser här bakom mig att jackpotten rusar vidare. Den är nu uppe på
471 000 och närmar sig den halva miljonen. 099 315 80 är numret som alla med låt får lov att ringa. Nu tycker jag att vi ska ge en varm applåd till kvällens lådgäst, Evelyn Andreasson från Göteborg. Mycket välkommen. Var är du någonstans? Upp med näven. Där. Ja. Där. Lite blyg, lite timid så. Ja. Ja, kanske det. Är det lurigt att vara med i tv? Ja, det är rätt intressant. Det är det. Ja, det är det väl, va? Vad gör du till vardags? Jag är specialpedagog. Ja. Du, ditt favoritnöje är att ut och resa, har jag läst. Ja, jo då. Vad är det för favoritmål? Jag gillar att resa väldigt mycket, ja, till många platser. Så. Ja, det bästa är att resa utan mål. Ja. Nu tar vi en låda. Ja, det gör, ja, vi. Vilken vill du ha då? Vi har ju alla åtta att välja på i detta läge. Ja, sjuan, tack. Sjuan. Då vänder vi på den här sjuan för Evelyn. Och då är det färgfemman. Bravo! Färgfemman rullar in. Och Björn-Åke, tack så hjärtligt. Så det är jag. Vi inleder väl då, ja, med någonting. Nummer 13, tack. Nummer 13, absolut. Du får inredning för 10 000. Det är bra, Evelyn. Sju. Du, en Volkswagen Golf. Värd 206 500 kronor. Wow. Det är du. Blev du lite lugnare nu? Ja, nu så, ja, är det bara så roligt. Ja. Vad tar vi här efter? Ja, jag får fortsätta. Ja. Fyra. Du får hålla på tills du blättar här, ser du. Du, här är resor 35 000. Wow. Kan du åka vart du vill utan, ja, några bestämda mål? Nej, precis. Ja. 17. Tack. Nummer 17. Ja. Mat 10 000. Vilken utdelning. Ja. Underbart. 25, tack. 25, längst ner i hörnan. Där går vi nu. Och där ligger det en Volkswagen Polo, och då, ja, vänder jag, ja, på den. Men vilken utdelning det blir! Ja, tack! Evelyn, lådgästen från Göteborg. Har du bil nu? Ja, det har jag. Jag har en gammal bubbla. Ja. Den kan du slänga undan nu. Du, det har ju blivit... Tack så hjärtligt. Tack. Du, det har ju varit en karriär utanför idrotten också. Hur menar du nu? Nej, jag menar utanför den aktiva idrotten, utanför utförsåkningen, SOK, IOK och mycket annat. Och kul. Jättetrevligt. Just speciellt efter karriären så är det roligt att kunna fortsätta inom det gebitet som man har varit i under så lång tid och ge tillbaka egentligen till idrotten som har betytt så mycket. Bra att vi får in tjejer i den gubbgängen också. Så kan man ju säga också, ja. Men är det inte så? Man kan väl säga, här i Sverige är vi ju långt framme när det gäller den biten. Det är väldigt stor skillnad om man kommer ner, ja, där jag bor idag i Monaco, alltså södra, eller mellan Europa för den delen. Så ja, det behövs göras lite grann. Och i IOK, där är ju Albert med. Där är han med, varit IOK-medlem och ställt upp i 5 olympiska spel. Det är ganska imponerande faktiskt. Och det är Bob, eller? Bob, stämmer. Ja, just det. Du, träffade honom någonting privat? Nej, inte privat, det kan jag inte säga. Men vi fick ju inbjudan till hans bröllop som var 2011. Det var ju fantastiskt. Och det var ju, ja, i den egenskapen av att vara IOK-medlem då, som jag fick in. Var det Charlene? Charlene och, ja, Albert, jag som gifte sig. Vilken koll jag har på förhållande i Europa. Du läser skvallertidningar. Ja. Rubriker bara. Ja. Du, och sen håller du på med mycket annat. Smycken har designat. Ja, fast jag har ju slutat med. Du har gjort det. Ja, jag har gjort det, precis. Ja, jag har haft ganska mycket. Varit inne och hotell, bland annat. Hotell i Idre. Stämmer bra. Ja. Så där kan man titta på alla priser. Ja, men det är ju kul. Ja, det är lite roligt att ställa upp dem på. Är du där någonting? Ja, det är jag också. Senast var vi där över påsk. Långfredagen har jag alltid Pernilla Super G som alla kan vara med på faktiskt och testa att åka fort
om man gillar det. Så Ingvar, nästa år. Jag skulle nog utnyttja längdspåren. Jag vet att du har en 6 mil eller någonting sånt. Det finns fina längdspår också. Men vad roligt. Drabbade hotelldöden dig någonting när du själv var ute och reste och var aktiv? Mot slutet av karriären, det måste jag nog säga. Det är nog en liten bidragande orsak till att man känner att man kommer till slutet, att hotelldöden faller på. Liksom. För det är, att bo i kappsäck 200 dagar per år, det är ganska segt faktiskt. Ja, med de krav som ständigt finns också, med journalister som är där och övervakar allting. Och... Ja, fast jag ska nog säga att jag är glad att jag höll på den tiden jag höll på. För nu tror jag det är ännu svårare med alla sociala medier hela tiden. Det är inte bara i backen du ska prestera, utan även när du kommer hem därifrån så ska du lägga ut bilder och på sociala medier. Och det är väldigt mycket press på åkarna idag, skulle jag vilja säga. Jag måste säga, och jag vill inte vara direkt lismande, men du är fantastisk i din roll som kommentator på SVT. Tack, det är alldeles enastående. För att, och det är ju så här att det är inte så enkelt. Nej, det är det väl inte. Men det är ju viktigt där också att man gillar det man gör. Och det tror jag du gör i din roll, för du är väldigt duktig som programledare, eller hur? Nej, men det här var inte inlagt i program. Ja. Nej. Det är väl alltid kul att få det. Ros. Det är klart. Ja, det är därför du har hållit så många år. Så är det. När man gillar någonting så gör man det bra. Men det är nog samma. Man får känsla för det. Vem är det som ringer? Hallå? Petra Robinson. Ursäkta, vad sa du? Petra Robinson. Ja, Robinson. Ja. Då. Du, var sitter du? På någon öde ö? Nej. Nej, du. Det gör jag inte. Nej. Vad är du då? Jag är i Stenstorp. Stenstorp, var ligger det? Det är Halland. Nej, vad kan det vara? Nej, jag vet inte. Du får säga det. Det är Skarborg. Skövde-Falköping. Jaha, det är Skövde-Falköping där uppe, ja. Det var roligt att du är med oss, Petra. Ja, verkligen. Nu ska vi se. 7 lådor att välja på. Vad är det som du finner att du ska ta just denna afton? Ja, du. Jag tar med listan. Vad sa du? Ettan. Ja. Då vinner du Pernillas låda. Det här är det. Herregud. Nu ska du höra en sekund. Hej Petra, grattis. En resa för två personer till Monaco har du vunnit. Det blir bra, eller hur? Oh ja, verkligen. Och där kommer ni få bo på ett hotell som är nära till allt. Ni kommer kunna besöka kasinot i Monte Carlo. Ni kommer bara kunna strosa runt och ha det trevligt i medelhavsvärmen. Eller titta på Formel 1. Och den här resan är värd 30 000 kronor. Och ni kanske kan slå en signal så kan vi ta en kaffe på ett torg nära mig. Det låter väl bra? Ja, just det. Ja. Jo, men det var ju det fina erbjudandet på slutet där. Ja, men det är klart. Det var väl skoj? Ja, det var det verkligen. Har du varit där nere någon gång? Aldrig. Nej. Vilken upplevelse det kommer att bli. Och en kaffe tillsammans med Pernilla på ett torg nära henne. Jag står i telefonkatalogen faktiskt, så det är bara att slå upp mig. Monacos telefonkatalog. Ja, jag har gjort det, det förstår jag. Du, jättebra och grattis och hälsa Stenstorp. Ha det bra nu. Ja, det är bra. Mina vänner, jackpotten jagar ständigt vidare mot nya höjder. Den ligger just nu på 476 000 kronor drygt. Ring 099 315 80 och pengarna kan bli dina, och det gäller alla med lott. Nu vill jag att ni riktar blickarna mot scenen och säger hallå, hej till Dolly Style. I am a little girl. My dress and hair is pretty.
Tack så hjärtligt. Säger vi till Polly, Polly och Molly. Tack ska ni ha. Nu ringer det på nytt. Hallå. Ja, det var nog fel. Det bara ringde. Ja. Här kommer vinnare Tunan handlar det om. Ni glömmer väl inte att skicka in era nitlotter till Tunan. Ikväll ska ni anteckna vad som döljer sig bakom låda 6. Allt det här står på era lotter. Varje vecka drar vi, eller vi, kontrollanten gör det, dessutom 10 personer som vinner 500 kronor mat. Nu hoppas vi att de svarar här på denna lätta dragning. Behöver man köra riktnumret när det är i Göteborg på denna telefonen? Det var ingen som svarade, men jag bryr mig inte om det. Ja. Jag tar det utan det. Får vi se om det funkar. Ja. Ja, det hoppas jag också. Ja, hallå. Hallå, vem är detta? Det är Brukan i Julia. Är det Julia? Ja. Vad bra, då har jag kommit rätt. Ja, så är det. Jag kan inte uttala ditt efternamn. Jag heter Ingvar Oldsberg och ringer från Bingolotto. Ja, jag ser dig. Ja. Det ja, jag ser inte dig, men det är det. Ja. Ditt efternamn är ju jättesvårt. Hur uttalar du det? Skrutsnik. Skrutsnik. Skrutsnik, min man som pappa kommer från. Ja, var kommer pappa från? Ja. Okej. Okay. Du får nog dra ner tv-ljudet i bakgrunden, tror jag, lite grann. Ja, så. Ja. Ja. Julia. Ja. Dra ner tv-ljudet lite grann i bakgrunden. Ja. Jag hör inte riktigt. Nej, jag förstår det. Vänta lite, jag flyttar den annorlunda. Ja, du får dra ner tv-ljudet där lite. Så högt. Ja. Ja. Nu är det bättre, va? Ja. Ja. Du, vilken låda tar du då? 2:an, 3:an, 4:an, 5:an, 6:an, 8:an finns det att välja på. Jag tar ju 6:an. Det är låda 8. Du har inte mycket att säga till om hemma, Julia. Va? Nej, just det. Vad säger du för låda? 6:an. 6:an. Jag tar 8:an. 8:an. Jag var ju där. Ja. Ja. Nu vänder jag på den. Ja, jag har 8:an då. Ja. Färgfemman, Julia. Ja. Tack. Kan du sänka tv:n lite grann, eller volymen på den samma möjligen? Ja, ni får ringa upp henne. Nu lägger jag på den här luren här. Vad ett vansinnigt liv de hade hemma hos Julia. Klosnick. Ja då. Då ska vi ta och bara hoppas att vi får tag i Julia på nytt. Ja. Hallå? Du får lägga på luren, Julia. Och slänga ut tv:n och gubben. Du? Ja, du. Vi återkommer till Julia om ett litet tag. Och så går vi emellan med en utlåtning istället. Jag kommer att återkomma. Är hon där igen? Du, vad är det? Vad vill du ha för nummer? Julia? Nej, var hon borta. Oj. Nu tar vi utlottningen. Helt drös vinnare på en och samma gång ska det bli. Var nu beredda med era lotter. Varsågoda, titta här. Låt oss ta en paus från aprilvädret och styra kosan mot medelhavsvärmen istället. Med Norge är målet för de 10 vinnarna. Resan är för 2 personer och den är värd 20 000 kronor. På helt lottnummer oavsett serie. 48 921. Menorca alltså. Grattis till er som vann detta. I Balearerna i Medelhavet. Det är fint det. Jackpotten rullar på som ni ser. 099 315 80.
480 000 handlar det på om, och ni får ringa, det blir ett rejält tillskott i kassan. Nu ska vi ha följande. Det handlar nämligen om föreningsfajten, och nu ska vi ha en månadsfinal. Och det betyder alltså final i föreningsfajten. Fyra föreningar är det som gör upp om pengarna, nämligen dessa. Kågedalens AIF är en idrottsförening som samlar ungdomar från sex byar i Västerbotten. Här är målet inte höga divisioner. Det viktiga är att vara en positiv kraft i samhället och att ge barnen en meningsfull fritid. Skeppshults bollklubb. Den här 84-åriga föreningen är betydelsefull för ungdomarna i lilla Skeppshult i Småland. Skeppshults bollklubb har 350 medlemmar och fem lag finns i seriespel. Gott kamratskap har alltid varit det centrala. IOGT och NTO Mellerud har gamla anor. Föreningen bildades 1884. I det här huset, Templargården, hålls kafékvällar och studiekvällar för medlemmar och för allmänheten. Vintertid får barn och ungdomar spela bordtennis här. Alfta tennissällskap bildades 1943, och drygt 40 år senare kunde man bygga denna tennishall tack vare ideella krafter. Hallen drivs idag av egna medel, och genom medlemmarnas engagemang kan både vuxna och ungdomar träna här varje vecka. Jo, men en uppmaning till Julia. Du, lägg på luren nu. Vi håller på att ringa dig och ringa dig och ringa dig, och det är bara upptaget. Välkomna Kågedalen, Mattias Lundqvist. Tack så mycket. Härligt ifrån Skellefteå-trakten. Skeppshult med Göran Bengtsson. Tackar. Och sen har vi från NTO Mellerud. Då handlar det om en herre som heter Kjell Sandling. Mycket välkommen. Och så en kvinna också med oss, och det är jag glad för. Och då är det Alfta tennissällskap, Ann-Britt Norlin. Tack. Jo men. Jo men. 50 000 riksdaler ska nu gå till en utav föreningarna. Och ni får välja här vilket kuvert ni vill ha. Du börjar och väljer då. Ta den. Ja, ta den. Har din styrelse sagt att du ska ta den? Nej. Nej. Så går vi vidare här. Fullt förtroende. Nej, Skeppshult. Och bäst. Tänker jag på Mellerud, så tänker jag på Melleruds Expressen. Bosse Altoff på 200 och 400 meter. Och då innebär det att du får den där borta. Nu ska vi göra det här väldigt unisont och trevligt. Så om vi håller upp dem så, och så drar vi alla samtidigt. Det är 50 000 på en. Det är 15 000 på tre utav dem. Vart ska pengarna nu gå? Så där ja. Mellerud, där har du vänt rätt. Klara, färdiga, kör! Ska vi se vad de 50 dyker upp. De kommer. Det är Kågedalen har 15. Vi har 15 där. Du får fortsätta lite till så vi ser. 50 000 kronor går alltså till Skeppshults sportrum. Göran Bengtsson. Och 15 till er andra. Det är inte så dumt det heller. Tackar. Nej, det är bra. Vad ska du göra här? Ni gör med pengarna? Ja, det finns alltid ungdomar som behöver och investera sig. Sådär. Ja, det är så. Det är så. Det är väldigt viktigt med ungdomsverksamheten. Och det gäller alla. Det är en glädje att ni har kommit hit. God tur och hälsa till föreningarna också. Hej så länge. Julia, har du lagt på? Är Julia med? Julia? Julia! Hon är ute nu, Julia. Hon är på väg till studion. Nej. Vi får ta Julia i pausen. Ja, vi återkommer till henne och tar beslut lite senare. Pernilla har fått sällskap av Caroline Wennergren. Underbart och mycket välkommen, Caroline. Ja. Tack så mycket. Från Mönlycke av alla goda platser, ja, i tillvaron. Ja, goda Mönlycke, vet du. Ja, du är så sprittande glad, det är härligt. Ja, jag, oftast är jag glad. Ja. Ibland kan jag vara sur, då ska man träffa mig. Du slog igenom Melodifestivalen, då var du bara 18 år.
Nej, jag var inte 18, nu ska vi se. Jag var 19. Var 19? Jag var med. Ja. Vad har hänt sen dess, du? Mycket. Mm. Var ska man börja? Jo, det har varit Digilotenier. Ja. Och sen så var det ju, det har varit lite olika udda spelningar och sådär. Ja. Sen så släppte jag ju en skiva. Ja. Som heter Drop Me Off in Harlem. Ja. Så faktiskt en av musikerna sitter där borta som heter Per Strandberg som har arrangerat. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Men du har ju med dig en resväska där. Vad är det du ska bjuda oss på nu? Mm, jag ska bjuda på en liten överraskning. Ja. Ja, det är ingen tårta, det är det inte. Nej, nej. Det är... Så får du komma fram här. Han är lite tung här. Så ser. Ah. What do you think you're doing? Get me out of here! Ja, jag ska ta ut dig. Ow, you kind of hurt my back! Ja, jag... Get off that! Ja, så ja. Nu ska jag säga, jag måste ställa mig för han måste gå och ställa sig här borta. Så okej. Det blir lite lättare. Vem är det? Well, you're about to know that. Ja, du ska snart få veta det. Mina damer och herrar, detta är Leroy Armstrong. Louis Armstrongs yngre broder. Hey, hello, how you doing? It's so good to be here. I just want to say I'm so thrilled to be here. And I like you, Ingvar Ulfsberg. Thank you. You know why? Because you and I are the same age. And I like your style. And now I'm gonna sing to you. Kommer du ihåg vad du skulle sjunga då? Ja då. All right. Yeah. Ja då. Ja då. Ja då, ja då. Jing, jing, jing. Look out now. Ja då. Oh, ja då. Jada, jada, jing, jing, jing. Da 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 la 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 do la do. Oh yeah. How do you like that? Thank you. Thank you, Leroy Armstrong. Come on, honey, here. Du var duktig. Vad duktig du är. Thank you. Ja. Tack. Tack. Så är det. Härligt med framträdande. Varsågod och kom och sätt dig igen. Ja, visst. Absolut. Ja. Nu ska vi gå och sätta oss igen. Do you think so? Yeah, yeah. I still want to sing. I can sing one more time for you. Yeah. Han vill sjunga hela tiden, inget annat. Nu ska jag stoppa ner det här igen. No, don't do that. Don't do it. Ja, men jag måste det. Ska jag, det blir improviserat här lite. Det kan man verkligen säga. It kind of hurt my feet. Ja, jag förstår mina fötter. Can I sing one more time? Nej, inte nu. Take it to the heaven. Nej, somewhere. Vi får lugna ner oss lite och ta och köra tvåans bingo i det här läget. Varsågoda. I tvåans bingo, nya grytor och kastruller. Och kontantbelopp huller om buller. Lite nytt och fräscht där hemma. Och hemelektronik, kan detta stämma? Och efter en resa till solen kommer vår bästa deal. Spänn fast er i förarstolen på en helt ny bil. Dessutom, med Hörnbingo vinner du en ny bingolott. Hörnbingo får du om du markerar alla fyra hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du får ringa in och få chans att vinna en hemlig låda. Lycka till! Vi inleder tvåans bingo på följande sätt med Ingvar 29 och tvåan 9. Därefter Bertil 9, enkel 9. Niklas 34, 3, 4. Gustav 49, 4, 9.
Ingvall 16, 1 av 6. Gustav 60, 6 av 0. Bertil 4, enkel 4. Ingvar 20, 2, 0. Olof 61, 6, 1. 099, 432, 32. Bertil 2, enkel 2. Niklas 35, 3, 5. Och det är Karolins låt vi hör. Different kind of love. Gustav 59, 5, 9. 099, 432, 32. Bertil 14, 1, 4. Olof 67, 6, 7. Gustav 56, 5, 6. Olof 71, 7, 1. 099, 432, 32. Gustav 46, 4, 6. Antingen hörn eller vågrätta rader. Hörn eller vågrätt. Följs av Ingvar 18, 1, 8. Bertil 8, enkel 8. Går det bra, Caroline? Ja, sådär. Ja, jag ser detta. Vi hjälps åt här. Ja, det är bra. Niklas 39, 3, 9. Bingo i studion. Vågrätt eller hörn handlar det alltså om. När Olof 63, 6, 3 gör entré. Niklas 44, 4, 4. Olof 69, 6, 9. Ingvar 22, 2, 2. 099, 432, 32. Niklas 40, 4, 0. Nu ska det strax bli bingo. Ingvar 26, 2, 6. Gustav 52, 5, 2. Där har vi det. Bingo, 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 tvåans bingo. Tack Mattias och husbandet igen. Nu försöker jag för 51:e gången att anropa Julia. Julia! Ja, hallå. Var har du varit? Jag har varit här hela tiden. Har du varit där hela tiden? Ja. Ja. Du, men du, då kör vi på så nu så tar vi den här färgfemman så hoppas jag att det går bra. Vad ska vi börja med? Jag sa att det är åttan. Åttan? Ja, då tar vi åttan. 5 000 kronor i mat. Och tar vi nästa, Julia? Ja, den tar jag 16. 16? Ja. Ja, 16. Du har haft maten till att börja med. En Volkswagen Tiguan. Värde 291 000 kronor, Julia. Ja.
Ja, nu skrattar du, Julia. Nu är du kvar. Ja. Du, nu tar vi nästa. Sexan. Sa du, vad sa du? Sex. Sex. Sex, sex. Vad säger du? Sex. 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 Säg det en gång till, Julia. Nu kommer Hemelektronik 5000. Ja, då kör vi. Ja, jag tar och väntar lite. Jag tar Nej. Tjugo. 20. 20. Ja. 20 tar vi. Ja. Tyckte du sa 40 först. Nej. Du, resor 5000 kronor. Ja. Nu har du en möjlighet kvar. Du har ju sopat rent här. Ja. Jag sa ju vad jag sa nu. Jag sa 10. Sa du 10 nu? Ja. Ja. Spelar ingen roll, jag vänder på 10 ändå. Ja, det är samma. Ja, det är samma. Då vänder vi, det var mat igen. Men du har ju vunnit hur mycket som helst. Ja. Mat, Hemelektronik, Volkswagen, resor. Ja, ja. Julia, ja. Håll dig nu vid telefonen, för jag kanske ringer igen. Ja. Det är bra. Tack så mycket. Grattis, hej då. Hej, hej, hej. Jackpoten rullar vidare, som ni märker, på väg upp mot de 500 000 kronorna. 099 315 80. Jag vet inte om vi hinner med vår lilla överraskning nu. Vi gör så ändå. Det får bli så. Det är nämligen så här, ska ni veta, att när Mattias Bylund nu drar igång musiken, så vill jag att ni där hemma ska veta att Björn-Åke, han har tjatat hela veckan, och det är Björn-Åke vi har på lagret här, om man får utmana Pernilla i tävlingsgrenen 90 grader. Det, och sitta, varsågod, och ja, då får du gå in till honom, ja. 90 grader, där Pernilla alltså var så bra i Mästarnas mästare och vann det klart och tydligt. Jag har redan börjat. Och Björn-Åke har börjat, det var lite onödigt. Okej, då kör vi. Ja. Sitt du ordentligt, Björn-Åke. Still. Ja, 90 grader. Oj, oj, oj. Vad ska det här sluta? Vi återkommer med resultatet av denna oerhörda kamp och mycket mer efter pausen. Vi ses då. Själva, Björn-Åke helt utslagen. Pernilla, du har vunnit precis som vanligt, och välkommen tillbaka ut till mig. Det var, jag förstår att det var en enkel match. Ja, det där är inte lätt. Ingvar, nästa gång får du vara med också. Man kan sitta flera stycken mot väggen. Kan man det? Ja, det finns plats. Flera mot väggen. Ja. Nu, vi tittar på jackpotten, 099 315 80, och numret ni slår om ni vill vinna är det jag sa. Och det ligger nu på 493 000 kronor. Du, vi ska prata om det här med alla dina World Cup-segrar, för att det är ju 24 stycken till antalet. Och ni kan se här, över hela världen, där har Pernilla gått upp och stått övers på prispallen så många gånger, med olympisk guld och med VM-guld bland mycket, mycket annat. Har du någon favoritbacke? Vi ser ju att det är centrerat till Europa, beroende på att det går mest tävlingar där, antar jag. Precis. Ja, det där är ju jättesvårt. Men
Nu ska vi se. Är det bara världscupsegrar här? Eller är det OS-gulden och VM-gulden också? Ja, tar du det också. Ja, men då saknar vi faktiskt ett land. Ja, men det kan nog vara... Nej, detta är nog bara World Cup. Ja, det är nog World Cup. Ja, men jag tänkte att du skulle kunna få välja på det andra om du vill. Ja, för det är ju lite... Alltså OS i Nagano, Japan. Ja, ja. I och för sig bara silver då men ja. Det var en häftig upplevelse med störtlopp. Alltså OS-silver, ja, men det förstår jag. Det var 98, riktigt, det. 98 var det. Ja, mm. Ja. Men sen USA också, Vail har haft mycket roligt i. Men i Europa, har du någon favoritbacke där? Ja, Cortina var alltid väldigt trevligt. Ja. För att, Cortina d'Ampezzo i Italien. Italien, ja. Där de olympiska spelen avgjordes 1956 faktiskt. Ja, så att, du, vad är din bästa egenskap och sämsta egenskap? Oj, det kanske är samma sak egentligen, att jag är envis. För det kan vara väldigt bra just inom idrott, men väldigt irriterande för familj och vänner ibland. Så kan det vara. Ärligheten? Mm, precis. Det också. Mm. Det är inte alltid, eller det är oftast positivt skulle jag vilja säga, att vara ärlig, men kanske inte alltid. Det finns vissa gånger när man kan vara lite mer diplomatisk. Mm. Du, vi ska höra, vet du vad sakta i backarna kommer ifrån? Nej, inte från mig i vart fall. Nej. Du, vi ringer Horace, han vet sånt här. Sakta i backarna. Ska vi se. Vi ringer honom på såna här idiomatiska uttryck och så han förklarar, du vet. Okay. Det är ingen fara på taket och lite grann sånt där. Och sakta i backarna måste finnas någon anledning till, för att det gäller ju inte att vara långsam i backarna. Hello. Det går inget bra med telefoni. Vet vad jag tror det var, att vi får ringa igen. Men jag tror vi ringde fel. Jag tror vi ringde till Julia. Men du, den grejen gör vi inte om i det här programmet, kan jag säga. Vem är det som ringer nu då? Precis, som är på TV. Lena, sa du? Var det Lena? Ja, hallå. Hallå, vem är det? Lena. Ja, Lena, ja. Varifrån? Åtvidaberg. Åtvidaberg. Ralf Edström och Roland Sandberg och Lilian och Olsson och Weine Wallinder och Kopparvallen. Är du intresserad av fotboll? Oh ja. Det var härligt att höra. Ja. Du, nu är du framme vid lådorna, Lena. Tvåan, trean, fyran, femman, sexan. Trean tar jag. Trean tar du. Trean tar du. Nu hoppas jag att det här är... Du, vilken sagolik tur! Färgfemman! Oh. Färgfemman! Åh, vad bra! Fan, du. Vem har rest dig upp? Ja, det var faktiskt Benilla som jag hade upp med. Vad håller du på med nu? Det var för mycket nu. Ja, det var för mycket, ja. Så där va. Så, ja. Varsågod. Ja. Det var en snygg del utav det vi fick se. Vad gör du till vardags, Lena? Jag jobbar på Partnertech här i Åtvidaberg. Ja, i Åtvidaberg. Ett härligt samhälle. Du, vad vill du ha för nummer till att börja med? Nummer 10. Nummer 10? Ja. Ja. Där har vi mat för 50 000. Det blir många grejer det. Ja. Ja, ja. Så tar vi vidare. Och nummer 2. Nummer 2. Allt i köket 10 000. Nu har du både mat och allt i köket. Åtvidaberg, då tänker jag på Facit och på Eriksson. Den fantastiska mannen. Här efter... 14. Då har du inredning där för 50 000 kronor. Yes. Det går bra för alla vad det gäller färgfemman. Härligt. Ja, det är det. Då tar vi nästa. 18. Tänk om det blir en sån här bil till. Nå, nu blev det inredning 25 000. Ja. Ja, men det var ändå bra. Oh ja, jättebra. Ha det bra. Hälsa Åtvid. Det ska jag göra.
Åtvidaberg. Tack, hej då. Åtvidaberg, det är härligt. Hallå? Det ringer igen. Här får man aldrig lugn och ro. Nej, inte en sekund. Vi tar det efter programmet. Jag bara tar det efter programmet. Efter programmet ska jag ringa Julia och läxa upp henne. Nu, vem är det nu? Hallå? Vem är detta? Ja, det är Marie Sandberg. Var sitter du någonstans i vårt land, Marie? I Baggetorp, Katrineholm. I Katrineholm. Jajamensan, känd för sin band ibland mycket, mycket annat. Ja, precis. Vad sysslar du med? Vad håller du på med till vardags? Ja, jag jobbar inom handikappomsorgen. Ja, det är behjärtansvärt i allra högsta grad, Marie. Det är det. Och nu har jag semester för jag har nyss fått en hundvalp som springer omkring här och busar. Jaha. Det är en god anledning att ta semester. Jajamän. Tvåan, fyran, femman eller sexan? Jag tar tvåan. Tvåan tar du. Ja. Ja. Det här är osannolikt. Det blir den fjärde färgfemman. Det var väl tur. Åtvidaberg, Katrineholm. Ja. Lugn och fin nu, 90 grader. Ja. Ja. Vad ska vi köra här? Ja. Vad ska jag ta då? Ja, du får ta något av det vi har att erbjuda. Ta 19. Ja, 19 tar vi. Volkswagen Crossa. Bilar. Vilket... 163 000 kronor. Nej. Jo. Det är bara att köra vidare, Marie. Okej. Ja. Jaha, vad tar jag då? Tar jag nummer 15? Ja. Nummer 15. Mat 15 000. Mat 15 000, du har bilen och du har maten och du kan vinna ytterligare. Vilket du gör nu. Då tar jag 23. 23. Sitter du ensam och spelar? Nej, min sambo och min hundvalp springer omkring. Ja, hundvalpen vet jag. Ser väl skillnad på dem? Du, allt i köket, 25 000. Ja, men herregud. Ja, herregud. Åh. Oh. Ja, fjärde. Nu har vi bara fåtal luckor kvar. Ja, då tar jag nummer ett. Nummer ett. Jag får vända på den. Det var 1 miljon, men du har ju redan alltihopa. Du har bil och du har sambo och du har hundvalp. Grattis. Hej då. Vad kan man mer önska sig? Och så har du semester också. Ringa på jackpotten. En minut kvar. Ja, ni hörde det själva. Det återstår alltså 60 sekunder att ringa på jackpotten. Telefonnumret, precis som tidigare, 099 315 80. Medan jackpotten snurrar vidare, ligger uppe nu på 498 000, alltså helt i närheten av den halva miljonen. Då kopplar vi andra av med kvällens sista bingo. Varsågoda. I treans bingo är det kontantvinster som gäller. Med fem i rad vinner du belopp som varierar från 100 kronor ända upp till 75 000 kronor. Dessutom, med hörnbingo vinner du två Sverigelotter. Hörnbingo får du om du markerat alla fyra hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du får ringa in och få chans att vinna en hemlig låda. Lycka till! Lycka till, ja! Inledningsvis med Niklas 32-3-2. Olof 73-7-3. Ingvar 33-0. Ingvar 22-0.
Gustav, 56, 56. Niklas, 33, 33. Olof, 66, 66. Heroes, Måns Zelmerlöws låt, hör ni bandet spela upp. När vi får Gustav, 46, 46. Och det är alltså hörnen och vågrätt det handlar om. Det är treans bingo. Bertil, 2, enkel 2. Numret Gustav, 52, 52. Bertil, 13, 1, 3. Ingvar, 21, 2, 1. Niklas, 41, 41. Olof, 70, 70. Gustav, 54, 54. Bertil, 11, 1, 1, 099, 432, 32. Olof, 65, 6, 5. Gustav, 50, 5, 0. Ingvar, 16, 1, 6. Olof, 62, 6, 2. Niklas, 35, 3, 5. Olof, 64, 64. Ingvar, 23, 2, 3. Bingo i studion. 099, 432, 32. Det är hörnen och det är vågrätt. Bertil, 15, 1, 5. Där har vi det, bingo. Tack säger vi till Mattias och gänget på nytt. Ja. Nu kommer det en chans som er som händelsevis inte har fått bingo ikväll. Det går nu bra att ringa in på lådchansen. Ring 099 315 45. Så kan ni vinna den sista lådan. Eller så väljer ni att komma till oss nästa vecka. Nu riktar vi på nytt blickarna mot scenen, den här gången mot Caroline Wennergren. Varsågod. Swallow the rainbow.
strung out wrong and hung out to dry. Marking time as hope grows, it's how I deceive. Spread my wings, embrace gravity. It's staring me down, but not scaring me straight now. Driving me out of my mind. Hold on, it won't be too long. Nobody knows, and it's hard to see. Hold on, it can't be so wrong. It's just a black swan. Bingo för pengarna. En hel extra bingobricka ingår i Treans bingo. Dessutom kompletta hemmabiosystem i potten. Härliga familjeresor till Turkiet. Och förstås Klasse Möllbergs korvresa. Allt kan hända. Alla kan vinna. Allt kan hända. Alla kan vinna. Patrik Sjöberg, Smoking Sisters, Klasse Möllberg kommer hit nästa vecka och ni är här också. AIK Örebro 3-0 slut. Kalmar Häcken 0-1. Och nu är stämningen hög, vill jag lova, för nu har vi en telefonör med oss. Hallå, vem är det jag pratar med? Östen Landström, Åmål. Östen? Ja. Ja. Var ringer du från, Östen? Åmål. Åmål i Dalsland? Ja. Ja. Ja, ja, ja. En dalslänning alltså. Vilken härlig dialekt du har. Ja. Du är ju dalsländska, norrlänning från början. Ja, ja, det var det jag menade. Ja. Då ska vi ta och kolla här på jackpotten för din del. För att nu handlar det väl om den. Chans att vinna den på 501 000 kronor. Och då är frågan vad du väljer för nummer där. Nummer 8. Nummer 8. Norrland, Åmål, Östern. Där har vi det och du vinner 50 000 kronor. Bravo! Tackar. Blir du inte glad, Östen? Jo då, det är jättebra. Ja, vad jättebra. Ja, du, vad god du är. Du, tack så hjärtligt. Har det gått nu? Ja. Tack. Fortfarande finns det chansen att vinna en låda genom att ringa in på lådchansen som jag har sagt tidigare. På 099 315 45. Alla som inte har fått bingo eller hörnbingo under kvällen får ringa. Våren har ju tagit ett starkt grepp. Gjorde det, drog sig tillbaka lite men kommer igen. Och vad kan då passa bättre än att lotta ut det här? Säsongen är inne och det är dags att sätta ut nya trädgårdsmöbler för 10 vinnare. Vinstvärdet är på hela 15 000 kronor och går till er som oavsett serie har lottnummer 16 473. Ja, men. Det kan man ju behöva, utemöbler, nu när våren kommer. Vem kommer till oss nu då? Ja, hej. Det var Lena Sarsbekido. Lena? Ja. Ja. Var någonstans i landet befinner du dig? I Västervik. Västervik. Vet du vem som kommer därifrån? En av våra stora. Mer än Lena menar du? Nej. Pingis. Nej. Nej, tennis. Stefan Edberg. Ja, okej. Okay. Ja, det har du rätt i. Men ja. Han bor ju inte där längre. Nej, nej, för han är därifrån. Du, nu är det så här att vi ska ta och ge dig en låda. Men vilken låda vill du ha, Lena?
Ja, jag vet inte. Vad har du att välja på? Nej, jag har 4:an, 5:an, 6:an. Så det ligger i bra ordning här. Jag tror att jag tar nummer 5. Nummer 5. Mm. Mitt emellan där. Vad gör du till vardags, Lena? Jag jobbar på Västerviks sjukhus på röntgen. Ja, också behjärtansvärt i allra högsta grad. Vi behöver verkligen folk inom vården. Du, hästen, titta på det här. Ja, grattis, du som har vunnit hästen. Du undrar säkert vad det där var. Men det här är någonting som är speciellt för kallblod. Den här härliga man, oskägg och allt vad de har. Och lyssna nu ordentligt. För på onsdag i V86 första avdelning, där har jag valt ut ett kallblod som är lite över det vanliga. Sveriges bästa kallblod, förmodligen världens bästa kallblod. Norrmännen kommer säkert ha andra åsikter. Men Månprinsen AM, han har gjort allting rätt. I senaste starten galopperade han från start, hamnade sist. Men väl in på upploppet så går han ju dubbelt så fort som de andra. Och segern blir ju enkel innan det är klart. Och vad får du då? Jo, om Månprinsen AM vinner, då får du 100 000. Och blir en tvåa så får du 75. Trea eller sämre, då får du 50 000. Men jag lovar, 100 000 du kommer att få. Och får du inte det, då ska jag äta upp den här hatten, det lovar jag dig. Ja, men då vet du vad det handlar om. Du kan vinna mycket där i Västervik. Ha det nu jättegott och grattis. Säger vi till dig. Tack så mycket. Tackar. Ha det bra. Vi tackar Lennart Forsgren som är uttrevlig kille. Ni glömde väl inte bort lådchansen på 099 315 45 för alla er som inte har fått bingo under kvällen. Varför blev det Monaco? Ja du, det var för att flytta närmare Mellaneuropa, skidåkningen. Och sen var att jag var tvingad lite mer eller mindre att flytta dit också. Ja. Tvingad? Ja, kan man säga. Hade lite dåliga rådgivare på den tiden. Jaha, precis. Ja, okay. Så det var, jag var lite blåögd, men det är jag inte längre. Nej. Men du, men sen har du ju egentligen anpassat dig väldigt väl till Monaco. Ja, det har jag gjort. När jag flyttade så kändes det, hade jag inte alls lust med det. Det kändes tråkigt. Men sen efter några år när man bott där nere, det är säkert många här som har varit vid Medelhavet där, och så är det ju ett rätt trevligt liv faktiskt. Ja, men det är klart att det är. Och nära till mycket. Ja, nära till skidåkningen. Ja, nära till skidåkningen. Och så är det bra. Bödvar då, som är gift med, det är ju norrman och norska rötter. Och då kanske det är bra med ett tredje land. På exakt. Neutralt helt enkelt. För var skulle man annars bo? Norge eller Sverige? Vad tror du om den svenska skidsportens framtid? Jag tror att det kommer att bli jättebra. Vi har många, mycket unga, duktiga tjejer framförallt. På killsidan kanske ser lite sämre ut. Men jag får ju oftast frågan, får vi se en ny Stenmark, Anja eller Pernilla? Och det tror jag är långt tills att vi får se det. För att det är ganska exceptionellt. Man måste komma ihåg det att Sverige, att vi hade så under 3 decennier med så otroligt bra resultat. Och det dröjer nog ett tag innan vi får se. Igen, det tror jag. Du är beslutsam, du är målinriktad, du är ärlig, det har vi pratat om. Är du också, blir du konservativ? Oj, svår fråga. I vissa delar kanske, och andra inte. Kan man vara det? Ja, men det kan man säkert göra. Jag tänkte på barnuppfostran och så vidare. Är det regler, är det tajt eller... Skulle du ta in Bödvar här nu då, min man? Ja, du kan fråga honom. Jag är nog ganska strikt, tror jag. Medan han kanske lite mer släpper lite mer. Men det tror jag är bra, att man är en av varje så. Det är Axel och Sofia, det är jag. Det är Axel och Sofia som är barnen. Ja, du och jag som barnen, Bödvar är ju anledningen till barnen. Precis, just. Så kan man säga. Du, jag tycker vi chansar på det. Hur lång är den här privilege? Kan vi ta fram den? Fick vi ju... Inte live, hoppas jag. Jo, men du, vi tidigare då när Julia ringde så blev det ju lite... Jo. Det blev lite råddigt där ett tag. Med livesändningar. Ja, men så är det. Men nu ska vi lyssna på detta. Okay. Pernilla Wiberg. Such a privilege.
Ja, men det är du, vi kanske kunde få Max Martin liksom piffa upp den här lite grann. Du, eller? Vad säger du? Blir du generad? Jo, lite grann. Men det är kul att se tillbaka. Det var ju liksom en rolig grej. Jag gick ju faktiskt i Norrköpings musikklasser och hade då sång och musik som ett intresse. Sen var det väldigt managern där som tyckte att det var kul att göra. För alla gjorde ju sådana här sånger på den tiden, Elitidrottarna. Så på den vägen är det. Men det är roligt. Jag får fortfarande frågor om det och vill autografer. Ja, du har gjort en skiva. Vad heter den nu? Och de vill få tag på den, men det går inte att få tag på den längre. Jag kan avsäga för dig. Jag har gjort en skiva också, men det är ingen som frågar efter någon autograf. Så att det är möjligen, jag skiljer det såklart lite. Ja, men det är roligt. Det är fantastiskt kul att du är här. En minut kvar. Det handlar om att ringa in på lådchansen då, Pernilla. Det gäller ni, som ni vet, alla som inte har fått bingo. 099 315 45. Hallå, vem är det? Vem talar jag med? Hello there. Margareta Nyström. Jaha, Magdalena. Från Roslagen. I Roslagen. Ja. Det är fint där uppe. Där är jättefint. Ja, det är en riktig pärla. Ja. Du, vi har lådor kvar, 4 och 6. Vad faller dig i smaken? 6. En liten 6a. Du. Jag ställer om frågan. Magdalena, vad faller dig i smaken? Jag vill ha 6. Ja, det är jätteroligt. Då tar vi detta. Du vinner sypen. Sypen handlar det alltså om. Och då är det så här. På solsäkra sypen kan du njuta av det goda medelhavsköket. Strosa runt på de små pittoreska gatorna i Gamla stan. Eller varför inte upptäcka öns vackra landskap. Resan är för 2 personer och värd 20 000 kronor. Jag tackar dig, men hör du? Ja, det är underbart. Vet du vad, Ingvar? Vad sa du? Hör du mig? Vet du vad? Nej. Jag har en dubbellott. Har du det? Ja. Jaha, då öppnar jag 6 igen då. Ja, eller ta 4. Ja, nej, det jag tror inte att det går, va? Men du får väl dubbelt så mycket då, antar jag. Ja, får se då. Mm. Jag tackar dig så mycket. Vi tackar dig också. Tack så hjärtligt. Hej då. Vi närmar oss slutet av denna fantastiska kväll. Vilka vinster vi har delat ut och fler lär det bli. Och Julia glömmer vi aldrig. Nu är det nämligen dags att damma av det här gamla hjulet som jag har här nere. Och då ska jag säga till er att jag ska snurra på det för att den här veckan har jag 50 Sverigelotter i potten. Vi ska se vilka som får ringa. Om det är udda jämt eller om det är alla. Jaha, det är ni med jämn slutsiffra som får ringa. Och det är alltså så här mycket Sverigelotter som det handlar om. Oj, vad det är ljudet bara blir tyngre och tyngre. Titta här vad ni kan vinna. Nu är det 50 Sverigelotter som står på spel. På den nya Sverigelotten har du chans att vinna upp till 25 miljoner kronor på lotten. Vi kommer att dra 25 vinnare av er som ringer. Och numret är 099 315 70. Alla 25 som vi dragit vinner alltså 50 lotter var till ett värde av 1250 riksdaler. Sverigelotterna alltså. Alla 25 vinner 50 lotter var. Det är inte så dumt det där, tycker jag. Nu ringer det igen, va? Nej, det gör det. Mm, nu ringer det igen. Tänk att man är så synsk. Så jag vet nästan när helst det ska ringa. Vem är det nu då? Hej, jag heter Mary Gustafsson. Ja, hej på dig. Välkommen till Bingolotto. Var befinner du dig? I Örebro. Ja. Och det är hela örebroar. Ja, det är hela hejarklacken är ju här. Vad bra. Ja. Du,
då är frågan, vill du ha sista lådan eller vill du komma hit nästa vecka och äta en räksmörgås med mig? Tyvärr måste jag välja lådan. Ja, det är inte första gången. Jag får ordna min. Det är faktiskt inte första gången, Örebro. Mary. Nej. Nej då. Fyran tar vi för dig. Du ska få räker ändå, jag lovar dig. Ja, vad bra. Jättebra. Kontanterna. Nu kommer nämligen kontanterna. Jaha. Det här är kontanter. Oj. Det är tre stycken kontanter som vi kallar dem för. Och det är A, B eller C. Och det är Barbro, Aun med norska rötter och Solbritt. Bakom varje sån här kon i undersidan här döljer sig antingen 20, 30 eller 50 000 kronor. Vilken kontant väljer du, Mary, just denna söndag? Jag väljer A. Du väljer A. Ska vi ta lite långt? Vi tar lite långsamt. Det blir så spännande när man tar det långsamt. Ja. Eller om vi, vi vänder inte på den. Det blir ännu mer spännande. Ja. Nu tar vi A. Så då tittar vi. Så då. 30 000 kronor! Barbro, Aun och Solbritt. Du, och sen, jag glömmer inte, jag ska skicka räke till dig också. Ja, och så har jag dubbelstopp. Har du det? Ja. Du, då får du 2 kilo räker. Ja, jättebra. Ja, det blir och dubbelt. Och lite mera pengar. Och lite mera pengar, ja, det är bra. Ja. Och flickor, ni ska också få räker. Jag har det där. Ja. Ja, ska vi göra så här att vi tar och ringer upp Horras med sakta i backarna. Jag tycker att det var så roligt med om han nu är med oss. Så. Ja, där är han, Horras. Horras Engdahl, Svenska Akademins ständige sekreterare, har han varit. Hallå, Horras Engdahl. Ja, men hej Horras, det är Ingvar som ringer och stör. Nej, men hejsan. Hej, vi ringde där förut, men det var bara upptaget, så det också var något fel av annan art. Det måste ha varit något fel, för jag har inte ringt samtal på flera timmar. Nej, då är, det är nog någonting som har hänt här, så du. Ja. Du, har en uppgift, för jag sitter med Pernilla Wiberg. Ja. Det här med sakta i backarna, var kommer det ifrån? Ja, det kan ju... Alltså jag kan förstå om det är ett idiom som sätts lite i halsen på en utförsåkare, va? Därför att att ta det särskilt långsamt i backen, det är ju inte riktigt den personens stil. Men faktum är att det handlar inte om långsamhet. Det är nämligen så att i modern svenska så betyder ordet sakta nästan alltid långsamt. Men går man tillbaka till ett äldre språkbruk så betyder det ursprungligen någonting annat, nämligen... Vad kan man säga? Stilla, försiktigt, utan våldsamhet. Man kunde säga det om människor också när de var fridsamma. Han var en tyst och sakta man. Det hade ingenting med att göra med att han drog benen efter sig eller något sånt där. Utan det var att han var saktmodig på något sätt. Och det är det handlar om i det här idiomet. Så att sakta i backarna betyder alltså att man inte ska förivra sig. Men det handlar inte om att det nödvändigtvis måste gå långsamt. Du, det är alldeles underbart. Vi är precis i slutet av programmet och så ska vi ha lite finalspel och lite grejer. Men det var väl kul att få reda på detta. Ja. Det låter som ni har det riktigt trevligt. Ja, nej, men vi har det trevligt och mycket tack vare dig, det ska jag säga. Du, Horace, vi hörs vid och vi återkommer om vi får ett senare program till dig. Ja, det får ni göra. Ja, bra. Underbart. Tack så hjärtligt. Hej, hej. Horras Engdahl alltså. Så glasklart han förklarade, tycker jag. Det är jättefint. Utlåtning, finalspelet. Titta på det här, ni som ska komma till oss i framtiden. Vi är 3 stycken personer det handlar om. Vi inleder med 1763, 15127. Det är först serienummer, sen är det lottnummer. Serienummer 1762, lottnummer 55431.
Och avslutningen då, serie nummer 1762, lott nummer 12665. Då vet ni det. För att med oss just nu för att spela finalspelet välkomnar vi Carina Johansson från Kvänum. Kvänum i Vara kommun. Ja, där har jag varit och kommenterat långlopp. Ni hade det förr i tiden, på kvällen. I Kvänum, ja. Mm. Ja. Midnattsloppet. Ja, midnattsloppet. Mm. Har du sprungit dig själv? Nej. Nej, det gjorde inte jag heller, ska jag avslöja för dig. Du, vad jobbar du med? Jag jobbar på Sveriges lantbruksuniversitet i Skara som utbildningsadministratör. Är det kul? Ja. Du gillar det? Ja, ja, det tycker jag. Och sen vet jag att du tycker om att spela bowling. Oh ja. Det högsta serie, vad är det bästa du har slagit? Det är så länge sedan, men 258 eller vad det kunde vara. Det är strålande. Då ska vi se om vi kan gå upp på de där höjderna nu igen då. Precis. Vi går över till finalspelet där det handlar om max 2 miljoner kronor. Tack. Jo men, hej på dig. Det här är alltid lika spännande. Och spännande för mig själv också. Vi måste ju inleda med ett kort i alla fall. Precis. Vilket ska vi ta? 100 000 kronor är du alltså garanterad. Det kan bli 2 miljoner. Du får göra en felgissning. Det handlar om högre eller lägre. Och vi inleder med damen. Och du säger vad? Säger ett kort först. Ja, vilket ska vi ta? Det där tar vi. 2 är högre, 10 är lägre. Väljer jag lägre. Ja. Lägre än damen. Jajamensan. Då dubblar pengarna och ligger på 200 000 och vi riktar blickarna mot ett nytt kort. Där ser vi detta. Så där. Nu har vi 9 högre och 2 lägre. Tar vi högre? Högre än 4. 9. 300 000 har du. Och det är väl lika bra att fortsätta nu då? Ja. Det där. Här har du 4 högre och 6 lägre. Lägre. Lägre än 9. Ja! Jag blir lika glad som du. 400 000 kronor. Carina från Kvänum, vi fortsätter. Tar vi det. Det där. Tar vi den vägen. Den vägen brukar vara bättre så. Här är 5 högre och 4 lägre. Det är lite rådigare, men du har ju en felgissning också om du vill. Högre. Högre, det är 5 som är högre. En 7. Nej. Aj. Det är ju ändå ett bra kort. Det är det, och du ligger på 400 000. Du får ju välja om du vill stanna eller ej. Du har gjort en felgissning. Eller om du vill gå vidare. Du väljer ett kort. Ja, jag väljer det. Ja, det kan du göra. Vem tittar du på? Min man och mina söner. Ja, det är bra att titta på dem. De säger fortsätt. Ja. 7 högre och 1 lägre nu. Mm. Högre. Högre, säger vi. Och sönerna är lika spända de. Högre än 3. Ja! 600 000. Vi kan ta fram ett kort i alla fall, så får du bestämma det när du vet förutsättningarna. Det är inte lätt. Nej. Nej. Nu är det 4 högre och 3 lägre. Du kan ju stanna också. Mm. Nu kikar på dem. Han säger att jag ska stanna. Säger de det? Ja. För du vet, det är inte dåligt att komma hit och få 600 000 kronor. Det är fantastiskt. Ja, visst är det. Grattis. Tack så mycket. Tack själv. Här i Tjeckien. Så gör vi. Det är mera för att det ska vara ett spel för galleriet. Den håller inte i någon bank. Nej. Tack, tack. Tack. Så där ja. Det var finalspelet och vi lutar oss tillbaka lite grann. Så, tack så hjärtligt. Vad härligt. Om man då
blickar framåt, vad ligger närmast framför dig nu i planering och sånt där? Nu har vi vårlov, så barnen har vårlov, så vi ska vara i Sverige och njuta av våren som dyker upp här så småningom. Fast det är vinter fortfarande i norra Sverige. Idrefjäll är uppe till 3 maj. Hur är barnen på att åka skidor? Ja, de är duktiga. De har lärt sig sedan de var 2,5 år. Men jag vet inte om det blir någon skidåkare av dem. Det är mest fotboll och gymnastik. Tävlar de någonting? Ja, fotboll tävlar de i Axel. Då. Så gymnastik, Sofia är bara 7, så precis börjat att tävla. Men det är en fin sport. Ja, det är lite roligt. Vad var det du slog igenom? Var det uppe i Vemdalen eller var det? Ja, det stämmer. Vemdalen hade jag snabbast åket i andra åket då. Men jag kom femma och sen Åre blev jag trea. Det var första pallplatsen i världsgruppen 1990. Hur ser året ut tv-mässigt? Vad är de nästa? Nej, nu är det ganska lugnt. Det är ju från december, slutet av november till mars som det är väldigt hektiskt. Och nu är det lite lugnare. Mm. Men hur ser tävlingarna ut nästkommande år då? Vad är det för... Det är inga stora mästerskap. Nej, precis. Utan bara världscupen. Och så blir det ju OS då. Ja, sen blir det 2018 och 2017 har vi ett VM med Sankt Moritz. Ja. Vi är så glada så om du hänger med länge, ska jag säga. Jättekul om jag får fortsätta. Ja. Det hoppas jag. Ja. Ge en jättestor applåd. Tack snälla. Pernilla Wiberg. Det har varit en gemytlig afton och det har innehållit lite incidenter och hoppas att Horace accepterar att vi fick snabba tempot där lite grann. Tack till musiken, till gästerna och till glada vinnare Dolly Style och Caroline Wennergren och ett rungande tack till Bylunds gäng där borta. Det var ju sista gången nu på ett antal veckor som vi tackar för det. Men ni kommer ju säkerligen tillbaka vid tillfälle. Kan du den här Are You Lonesome? Lonesome tonight, do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Vi är tillbaka den 3 maj och jag ska tillägga att under hela maj bjuder vi på extra bingospel i treans bingo. Men tack för i afton, på återseende. Ha det gott. Presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Couples hotell för par, 30.se, vitvaror på nätet och Intersport.